Okej, okay, då har fruktansvärt. Då har du möjlighet här. Pizzaballar alltså. Okej. Okay. Ja, då kan ju de få bevisa att jag har fel, att de är jättekola typer. För så det är de. Jaha, okej. Okay. Ja, ja. Då tycker jag att de ska skriva en modern amerikansk R&B-ballad alla Missy Elliott ungefär. Det skulle vara intressant. Missy Elliott är det går bra ändå. Är det lugnt stuk av? Okej, okay, provsjung lite, ja, så du, vi får... Då kan ju ta reda... Nej, men då får det du ta vi reda på det. Nej, det hinner de inte. Men vi säger ballad. Det är ungefär som Robbie låter, kan man säga. Som Robin. Robin låter mycket med Elliott. Okej. Okay. Ja. Men vi säger ballad. Är det okej? Okay? Ja, det kan vi köpa. Ja. Den här personen, vad säger det ni? Det där är en person som försöker vara väldigt fin och märkvärdig. För om den enda klassiska skivan man har hemma är en sån där samlingsskiva med så här The Best och Beethoven och sånt där, då är det illa ställt. Alltså, då är det riktigt illa ställt. Det är bättre att vara konsekvent och säga att jag fattar inte klassmusik. Jag tycker Bach är jättetöntigt. Jag har inte sånt hemma i sådana fall. Okej. Okay. Det värsta man kan ha är något sånt där som ska antyda att man är lite fin. Det tycker jag inte om alls. Det gillar du inte, nej. Jag tror det är Dan Reed Network som är mest genuint i den där samlingen faktiskt. Okej, okay. Något annat? Dig, jag lyssnar ju mest på modern opera, så att det var ju ofta den här fredagskvällen. Ja, men det är aldrig fel liksom. Speciellt inte så där när det är sol. För jag gillar ju inte sol och sommar. Jag gillar ju vinter och depression. Det är mer intressant. Jag tog med då bara för att då för en gång skulle TV få chansen att visa upp lite god musik, så tog jag med då en CD-box med Philip Glass Aknaten, som är en opera som handlar om en egyptisk farao. Och sen tog jag med en annan modern opera av John Adams, som är min favoritkompositör. Han har skrivit en opera som heter Nixon in China. Mm-hmm. Som handlar om Richard Nixons besök i Kina. Oj. Och det är väldigt spännande då när han kommer till flygplatsen. Och sen så står han och tar Show and Lie och Mao Zedong i hand och sådär. Och så sjunger han då så här. Och så sjunger, det kan jag ge smakprov på. Då sjunger han typ så här: And how was your stop in Hawaii? Och så svarar han såhär: It was very great, but it's great to be here in Peking. Och så är det en jättestor kör på 400 maoister i bakgrunden som sjunger med. Det här, det är som en humorskiva. Det är alldeles fantastiskt tycker jag. Okej. Okay. Jättebra. Alexander? Ja, de bästa texterna just när det är sån där tema skrivs egentligen i countrymusiken faktiskt. Men det är för att där är texten allt. I en country låter text allt. Om texten floppar, då floppar hela grejen. Glädje. Ja, jag tycker om typ Blondie's Atomic blir jag glad av. Jag blir glad av sådana låtar som handlar om smällar och atombombsexplosioner och sånt. Det är lite fart på skiten. Okej. Okay. Det blir jag glad av. Jag skrev ju min låt förmodligen ungefär samtidigt med Per och mitten på 80-talet hade jag min första singel ute som var på samma tema. Och då var jag den här rymdtransvestiten Barbie. Och då gjorde jag en låt som hette Prostitution Twist hette den. Men det var, jag ville bara en catchy refräng, så att jag var väl lite Kylie Minogue inspirerad. Så att den refrängen gick bara prostitution, prostitution. Om och om igen, hela tiden. Sånt där, jag tycker det är med risk att få sitta i ett brett TV-program och låta som en elitist, så tycker jag att jag tycker om musik. Alltså, jag tycker jättemycket om musik. Och det tycker jag tyvärr väldigt få människor kan ju sjunga. Så jag tycker det är bäst när det är människor som kan sjunga. Festtrubaduren då? Nej, det blir så pinsamt alltså. Det kan bli riktigt pinsamt. Ja, det blir det. Så det, blir så det behöver man inte bli det. Det är bara för att man har bara... Ska man tortera mig? Ska man binda fast mig vid en pinnstol så här hårt hopsnärd mitt på Gröna Jägare eller något sånt där när det är karaokekväll? Då dör jag alltså. Då dör jag. Då ramlar öronen av och sen dör jag. Yeah. Och där det finns ett manus och där man bestämt i förväg vad man ska säga. Och man säger intelligenta saker. Och jag tycker ju att de flesta artister har ju inte speciellt mycket att säga. Det är inte därför de står på scenen, utan de ska ju sjunga. Du sa aldrig, mår ni bra? Nej, jag tycker man ska skippa mellansnacken. De flesta artister skulle behöva skippa dem och bara gå rakt på sången. För det är det man är där och vill titta på. Jag har två ganska bra exempel nu. Det tycker jag är Björk och Tori Amos som är fantastiska att se live. Bara för att vad de gör på scenen så är det fullständigt oförutsägbart. Och det är det man vill se. Ja. Alltså, det är därför jag inte kan se ett hårdrockband. För att även om jag gillar verkligen metallskrot, alltså, men det är så svårt att se ett hårdrockband som inte har fastnat i de här klischéerna. Och om man då en gång sett Spinal Tap så kan man ju inte se ett hårdrockband längre sedan och skrappa ihjäl sig. Och det gör att det går inte att ta något hårdrockband på allvar överhuvudtaget, eftersom det bara är de här förprogrammerade poserna. När man egentligen, när man ser någon på scen, så vill man ju se något äkta och oförutsägbart då. I love you, eller jag älskar dig. Hur var det? Var det svårt? Ja, den heter I love you och sen inom parentes anyway, det är lite sådär, det får han göra va? Ja, det är lite sådär modernt. Vi är väldigt spända på att få höra resultatet. Ja, nej, det var liksom så att vi har ju jämt blivit kända för att vi har gjort låtar om personer. Ja. Så vi tänkte, nu vart vi ju så illa sågade här i början, så vi har en tillägnat den här låten, Alexander. Åh, bra! Okej. Okay. Ja, den är inte så jävla sammanhängande, men vi kör den ändå. Ska vi börja? Ja, varsågoda. En, två.
Denna lilla visa handlar om en liten man som alla andra gör så gott han kan. Han har haft många skepnader men aldrig någon som nu. För han har faktiskt gått och skaffat sig en liten fru. Men det man förtjänar, ja det är det man får. Hon var inte alls i sina bästa år. Hon hade slutat blöda. Ja, det man förtjänar, ja, det är det man får. Flickan var inte alls i sina bästa år. Hon hade slutat blöda. Jag ska inte vara sådär, jag ska försöka nu. Försöka vara lite positiv. Den här genren kan man faktiskt göra väldigt bra. Jag är säker på att Jallo och Hev är väldigt trevliga människor. Om man träffar dem ute någon gång, så det, man skiljer mellan sak och person. Men jag måste tyvärr floppa det här totalt alltså. Ja. Aj, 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 aj.